och god morgon. Idag är det onsdag den 26 oktober och klockan är 7.50 och min buss, jag sitter i busstationen och väntar på min buss för jag ska in till stan. Och äta frukost, det är med Ako tillsammans med mitt blogggäng, alltså bloggportalen Loppi som jag bloggar för. Och jag hoppas att det finns någonting veganskt att äta för jag är superhungrig på frukost. Det som är skönt nu är att förut när jag bodde hemma, då tog det typ så här 40-45 minuter att åka in till stan för att det var en buss som åkte runt allting. Och nu så tar det bara 10 minuter in till stan, så att det är jätteskönt att nu sparar jag så mycket tid. För det bor jag mycket närmare stan än man skulle kunna gå in till stan, men det tar längre tid. Så att jag ska få det eventet och ni hänger med. Och så börjar vi då. Och hur det är liksom hela skalet känns så. Så det vill man inte ta hand om. Och speciellt nu man märker att det är höst, man kommer vinter, då händer det grejer. Nu är klockan 10 och jag är på väg till gym i Stockholm. Det här eventet då, det var frukost. Och från början fanns det inga veganska alternativ, men det var på hotell Miss Klara och de fixade en vegansk macka och lite fruktsallad och sådär till mig. Och det var jättegott och det var Ako då. Det är de som har hudlotions och krämer och sådana grejer som hade det här eventet då. Och jag var väldigt noga och frågade om de djurtestade. De djurtestar inte. Och så frågade jag om ingredienserna och de sa att det inte innehöll några animaliska grejer, så att det ska vara veganskt. Och så fick jag då en goodiebag med massa lotions och sådana grejer. Och nu som sagt så står jag utanför gymmet Stockholm här. Det var jättelänge sedan jag tränade på det här gymmet. Det här är ju mitt favoritgym av alla hela världen och det är stället jag har gymkort på. Men jag har inte varit här på ganska länge, men nu frånsätter jag mig ner här för jag ska ta fram mitt kort så jag kommer in eftersom det är låst. Och så ska jag träna. Jag tror jag ska köra axlar. Det är ganska skönt om jag får det här överstökat nu på morgonen så att jag sen kan börja min dag och liksom göra de sakerna jag ska göra idag. Så nu tränar jag när jag är väl inne i stan, så att det ligger ju Liljeholmen gymmet här, men jag ska ta mitt kort och så går vi in. Så nu är jag inne på gymmet och jag ska köra axlar, så det jag gör är att jag börjar med militärpressar, bara med stången och värmer upp och sen lägger jag på vikter och sen kör jag på resten av mitt pass. Så jag tänker snabbspola passet och så kör vi bara passet och sen börjar dagen. Så när jag är klar med passet, det var ett snabbt pass, jag körde i en timme ungefär. Och nu ska jag hem och typ duscha och fixa mig i ordning och sen ska jag faktiskt dra iväg igen. Och jag måste redigera videon, vloggen från igår, för den ska upp klockan 4. Så nu snabbar jag mig hem och redigerar den, jag är lite stressad. Så nu åker vi hem och så redigerar vi videon. Och sen så ska vi åka iväg igen för att lampan kommer idag, så jag ska åka hämta den. Och det är en bit bort, jag ska hämta den. Ja, men det var ett bra pass i alla fall och ja, även det var snabbt och det var, men axlar är en liten muskelgrupp, hur stor är axeln liksom? Mina axlar är inte särskilt stora. Så det gick snabbt och ja, det var skönt. Det känns bra. Jag kommer att träna säkert imorgon med garanti. Så där hör ni, nu är klockan 2 och jag har redigerat videon som ska upp idag och den håller på att laddas upp. Så där, och det blev flyttvlogg nummer 5, vloggdag 2. Och det var 7 minuter kvar sen är uppladdad. Men den är tidsinställd till klockan 16 för att jag, vilken tid vill ni att jag ska ladda upp videosarna? För nu laddar jag upp klockan 16. Men vissa kanske vill ha den klockan 7 på morgonen, jag vet inte. Jag vill ju ladda upp den tiden som de flesta av er är inloggade självklart på YouTube. Så att klockan 16 är väl de flesta på väg kanske hem från jobbet eller skolan eller sådär, vad man nu pysslar med. I alla fall,
om ni har någon tid ni önskar att jag laddar upp mina vloggar så får ni gärna kommentera det. I alla fall, jag har gjort det och sen har jag fotat lite här ute med de nya kudden och inredningen och lagt det på min blogg. Och sen var det någon på min blogg som frågade mig, ja jag har på mig morgonrock, men någon frågade mig vart har jag köpt morgonrocken som jag hade på mig i min blogg. Så jag bara, jag ska nog fota den och så gör jag ett inlägg om det. Så att nu tänkte jag att köra lite fotografering här i min morgonrock. Den är så himla fin den här. Och lägga upp på min blogg vart jag har köpt den och sådär. Så det ska jag göra nu och jag tror jag ska stå lite där vid sängen typ, eftersom att det är ju en morgonrock, eller vad säger ni? Så nu ska jag fota morgonrock. Settle down for a little bit, you look like any other fool I know. Nu har jag på mig vanliga kläder igen, eller det jag hade på mig i morse innan jag gick och tränade. Och jag skulle egentligen nu åka till Nacka Forum för jag vill köpa en ny foundation. Jag har inte hittat någon bra som jag tycker om som är vegansk än. Och jag är medlem i en grupp på Facebook som heter, vad heter den, veganska skönhetsprodukter eller någonting sådär. Och där skrev jag en fråga i den gruppen och bara, vilka är era tips? Och så var det en massa jättebra tjejer som skrev massa tips. Så jag ska åka och jag tror att jag ska åka till Sephora och kolla på foundation där och prova lite, kanske be om hjälp av personalen. Och sen ska jag hämta lampan också. Men jag bara kände så här, för jag, nu har jag på mig strumpor, men jag har gått runt barfota och jag bara kände så här på golvet att det känns typ smutsigt. Vi dammsar ju häromdagen, men det känns som att alltså vår hall är så himla liten så att vi har sprungit in med skor och sånt och man får skylla sig själv. Men jag tänkte att jag ska städa lite innan jag gör det, för att jag vill städa typ innan Jesper kommer hem och sånt där, så att han slipper städa. Jag tycker inte han ska behöva göra det. Han har jobbat hela dagen. Så jag ska städa nu. Och ni ska titta på. Men vad vi ska börja med i alla fall. Här i har vi ju massa skräp från när vi köpte kudden och sånt igår. Och lite så här förpackningar som vi har använt. Så vi ska börja med att gå ner till återvinningsrummet här. Och lämna det så att det är ur vägen. Så det är vi på en gång. Vi bara går ner dit. Det är lika bra att få det gjort. Ser ni hur det ser ut här, eller? Jag vet inte hur ofta de tömmer de här, men de borde tömmas. But I'm done, så nu går jag härifrån i alla fall. Men de där är överfulla, deluxe. Nu är klockan 6 och jag har jobbat klart för dagen, förberett lite blogginlägg. Jag har städat hela lägenheten och skurat allting. Och nu ska jag åka till Cykla och hämta ut paketet, lampan. Och grejen är att där lampan ska sitta där borta, den sitter liksom fel, den ska sitta mitt över bordet. Och jag kollade precis och taket är betong, så att vi måste typ fixa en betong borr och borra ett nytt hål och det har varit lite struligt. Men vi ska i alla fall hämta lampan, så hoppas jag, så får vi hänga den där så länge bara, så att vi i alla fall får ljus här inne. Men min buss går om 10 minuter så jag måste gå nu, och Jesper slutar jobbet klockan 7, så tänkte jag då hämtar jag han på jobbet också, så åker vi hem tillsammans.
Så nu åker vi till Sickla och så hämtar vi lampan. Jag är sjukt taggad på att se hur den ser ut. Jag hoppas verkligen att den blir fin. Åh, spännande. Men nu släcker jag här. Och så åker vi och hämta lampan. Så hörni, nu är klockan 7:30 och jag har min kille här med mig. Ja. Och vi har lampan. Så att jag hämtade lampan. Och sen var det en halvtimme tills han slutade. Så jag satte mig på Espresso House och chillade tills han hade jobbat klart. Jag kunde dock inte filma för att folk tittade på mig som jag var dum i huvudet när jag kom med den här jättekartongen. Men nu är det gjort. Och nu ska vi gå hem och fixa middag och kolla hur lampan ser ut i taket. Ja. Och jag är skittaggad att den ska, eller alltså, att komma hem och pussas med dig. Ja, det ska bli mycket. Yes. Så, see you at home. Så, nu är hemma och nu ska vi öppna lampan. Do it. Do it. Do it. Do it, do it, do it now. Make it good. Nu sjunger vi inte mer. Nej. Det blir pinsamt. Yes. Åh, vad stor den var. Åh, tappt han. Åh, den är nice. Den här kommer göra sig bra här alltså. Yeah. Ja, vi har ju ingen glödlampa nu. Jo, men jag köpte det. Jag har köpt en. Ja, det var den här. Ja. Ja, här. Man får ju inte vara dum. Blir man president? Nej, och jag är inte dum för jag köpte faktiskt glödlampa om jag köpte en lampa. Men det räcker jag vill göra igår. Nej, du hade ingen bra attityd igår. Jag var trött igår. Men det är bra att du har en flickvän som tänker. Jag tänkte också, men jag ville inte tänka. Smidigheternas drottning. Men det var inte helt enkelt. Gud vad stor den var. Mm. Den var mycket större i verkligheten än vad den såg ut att vara på bild. Indeed. Jag är positivt överraskad. Är det man får 150 volt i sig? Nej. Lampan är inte tänd. Nej, men vet du. Ska jag trycka på knappen nu? Tryck knappen. Är det den här knappen eller någon annan? Jag tror det är den. Åh! Coolt! Vänta. Släck den där borta. Oj, det blev värsta så här spindelnätet här inne. Fan, vad schysst det är. Fasen, vad coolt. Ja. Nu. Ska jag vara helt ärlig så skulle jag nog hellre vilja ha en sån här varm lampa. Men det kan man ju bara fixa ändå. Ja, vi köper en annan då. För den var, ändå, den var ändå ganska stark. Ja, oj, vad konstigt det blev, eller vad man ska säga. Alltså den var ju stark, men den här vill man ju inte ha tänd. Alltså, tyvärr. Vad sa du att? Alltså man vill helst inte ha den tänd med tanke på att det är sånt ljus. Det är lite kallt ljus. Ja, lite oskönt. Det var ju en sån vi valde, men nu vet vi ju att det hade kanske varit mysigare. Alltså. Ja, då vet vi vad vi ska göra imorgon. Köpa en varmare lampa. Men det var nice. Men den ska längre upp. Ska jag släcka eller? Nej. Nej. Oj. Nu är klockan 21:04. Alltså klockan sent. Och idag sa jag till Jesper att idag får du göra mat. Ja. Så idag har Jesper gjort mat och han har serverat mig här på soffan. Så vad har du gjort? Tell them. Va? Vad har du gjort för mat? Jaha. Häng med. Ja, kolla här. Det här är pulled oomph, som man säger. Man tror att det är kött, men det är bara lookalike. Det är plastdjur. Okej. Okay. Nej, men oomph. Pulled oomph är det här. Det är barbecue. Det är inte jävla massa barbecue, så den smakar väldigt mycket grill, tycker jag. Mycket grillat. Och det är väldigt fräscht, tycker jag. Oj. Sen så är det då bara staket potatis till det. Men sen så har vi gjort en jäkla, eller jag har faktiskt gjort en vi, fuck det där med vi, jag har gjort en skitgod sås. Som är på vitlök, soltorkade tomater, lite sweet chili, sen den här då. Åh, det är exakt samma som jag visade i min matdagbok häromdagen. Va? Det här var mitt egna recept. Nu ska vi äta mat. Kolla på Narcos. Kolla på Narcos. Och sen ska vi sova.
Nu avslutar vi här. Så om ni tyckte den här videon var bra så får ni ett tryck på tummen upp. Och annars så ses vi imorgon 16:00. Så ha det bäst!